Vi befinner oss i Deje i en riktigt stor butik. Vart är vi? Vi är alltså hos Uffes Blås i Deje och vi säljer bara blåsinstrument och tillbehör. Och den här butiken, när började ditt intresse för det här? Det började för 30 år sedan. Förra året hade vi 30-årsjubileum och då började jag som reparatör. Då satt jag hemma i bastun, 1,50 gånger 2 meter var det, och började reparera instrument. Och sen så växte det, jag flyttade ut i förrådet, sen flyttade ut i garaget, sen köpte jag en barack och sen så tog jag över lokalen här då. Så att det har växt med åren då. Och en dag så kliver in en man genom dörren här och har en liten fråga eller undran. Mm. Han kom hit och han sa så här att jag har en jättefin klarinett som jag vill att ni ska ta hand om. Och min önskan är att ni ger den till en student, en ungdom som är på väg upp. Och då skulle jag bli jätteglad om den kom vidare liksom. Och då började du fundera lite grann. Ja, då tänkte jag så här att ja, jag gör i ordning klarinetten, renoverar den här och jag går ut till musiklärarna i Värmland och frågar om de har någon elev som är duktig fast kanske inte har ekonomisk förutsättning för att kunna köpa en egen klarinett. Och det blev en kandidat till slut? Ja, efter många telefonsamtal och lite undersökningar runt i Värmland så hittade jag en kandidat. Jag fick ett litet fint brev från den här tjejen. Och jag förstod att det var rätt person. Ja, det var första trudelutten med det här nya instrumentet. Hur känns det? Känns riktigt bra. Helt underbart. Vad kände du när du fick reda på den här nyheten att du skulle få det här instrumentet? Jag trodde inte det var sant. Det var för otroligt för att vara verkligt. Men jag blev så himla glad. Det var verkligen ofattbart. Obeskrivligt. Nu när du spelar det här första gången, vad är det som är skillnad med det här verktyget mot det du har idag så att säga? Det blir djupare, finare klang. Det blir mer härligt att lyssna på. Och mycket härligare att spela. Man får mer känsla i det. Så det är helt fantastiskt. Vad har du för tanke kring den här personen som lämnade in det här instrumentet och ville att det var någon ung förmåga som skulle få det här? Det är ju helt fantastiskt att det finns såna givmilda människor i världen. Det värmer hjärtat. Fredrik, du är hennes musiklärare. Och berätta om hennes reaktion när hon fick reda på det här. Ja, hon blev ju alldeles stum nästan. Hon trodde jag skämtade med henne att hon skulle få en sån här klarinett. Så att hon trodde inte på mig helt enkelt. Så att jag fick säga det flera gånger. Att du ska faktiskt få ett proffsinstrument nu som du ska få här. Så det tog några minuter innan hon fattade. Så hon var ju jätteglad. Och din reaktion? Ja, jag visste ju om det. Men jag fick ju reda på det förra året. Och att det var en man då som skulle skänka den här klarinetten. Och att Uffe då i sin tur skulle renovera instrumentet i toppskick. Och att de skulle då skänka det till någon ung student som behöver ett bättre instrument. Som kanske inte har möjlighet att köpa ett sånt instrument i nuläget. Så att, nej, jag var ju jätteglad. Och tänkte att självklart ska hon skriva ett brev och prova att söka. Vad är det som gör henne så speciell? Nej, hon är ju framförallt en otroligt positiv tjej och kommer alltid på lektionerna. Hon missar aldrig någonting, ställer upp och spelar på bröllop och det kan vara begravningar och det med musik, kor och lite allt möjligt. Så att hon är en tjej som alltid ställer upp och kommer på sina lektioner och är positiv. Så det är en väldigt härlig tjej. Hur kommer ditt spelande att förändras nu framgent nu när du har ett nytt instrument? Jag kommer spela mycket mer, kommer jag göra. Ha mycket roligt med det och njuta.
kommer jag göra. Vad har du för planer för musiken framöver? Jag får se hur det utvecklar sig, men jag tycker det är kul så jag jobbar på. Och det här med att dela ut saker här, det har du lite tankar kring? Ja, jag har faktiskt, det här gav mig en idé att jag kommer att ha det här som tradition och dela ut ett sånt här instrument varje år. Så att de som hör det här, alltså elever som är på väg upp och men kanske inte har ekonomiska förutsättningar, att de skriver hit eller hör av sig, så får vi se vad vi kan göra.